Det är en minut kvar för Daniel Engelau i kök nummer 7. Så då förflyttar vi oss då näst sista rätten idag på årets kock 2015. Det är nästan så det börjar bli lite vemodigt, Anders. Här i alla fall, vi skapar lite disco nu. Daniel har ju stått och levererat allting med ett led idag, men nu tycker jag nog han ser lite sammanbiten ut faktiskt. Och till de här sista minuten, han har då 18 sekunder kvar tills det ska gå, och sen har han, som jag sagt tidigare, 59 sekunder till godo innan det börjar kosta poäng. Där är tiden ute för Daniel, och han är färdig. En stor applåd för Daniel Engelau. Bra jobbat! En härlig lammanrättning som Daniel presenterar. Mycket smaker, och som ni har sett allihopa, ingen kan ha undgått det. Det kommer vara något som är lite rött och grillat. Det presenteras på ett väldigt vackert sätt för när stubben med urgröp, och där finns en koppar, en liten koppargrill kan man kalla det, och ett annat hål för skålen med... Ja, vi måste nästan fråga honom om det är någonting som han designat själv eller om det är någonting som han har köpt så. Ja, jag upplever att Daniel oftast på semifinal också, ja, även då tidigare finaler, har lite egna idéer om hur man ska presentera lite maten. Lite konstnärlig ådra. Och det är ju det som är... Det är det som är det trevliga när man får presentera i vad man vill. Är det bestämt så blir det lite mer begränsat givetvis. Nu hittar kockarna på väldigt trevliga saker. Här ser vi då servisen som står snyggt uppradade. Och återigen så måste vi verkligen tacka Ester Mosessons gymnasium och studion Burgården för att... vi får att de bjuder hit eller tar hit sina duktiga elever, och lärarna kommer hit och är med i den här härliga matdagen. Här kommer upp till oss. Tack Micke och Bobo för detta. Där har vi den lilla korven. Så. Det är bara en korv där. Mm. Ja, tittar vi. Jag vill fråga Daniel varför han flyttade köttet från grillen. Jag skulle tro att det rök för mycket, fick jag känslan av honom, att han tyckte att han höll igen lite grann på det. Mm. Vi frågar när han dyker upp. Vi ska se, han är framme och såsar helt till. Jag tror han vill att, men vi kan vänta på Daniel, ja, att man, allt det här ska hällas över så här lite gott. Om jag tittar på hur han arbetar där borta. Daniel har ju alltid väldigt tydliga idéer och tankar kring hur maten ska... Här har vi mossan som dyker upp här. Ja. Och de gångerna jag har fått äta Daniels mat så är det alltid spännande smaker. Det är lite nya grepp, lite... Vågat utsvänga den lite grann. Lite häftigt så, och det är roligt. Och hittills har det gått väldigt bra ju. Nu får vi se vad den här... fantastiska juryn anser. Nu står metodjuryn och smakar på köttet här. De får inte äta dem, stackarna. Det är egentligen inte bara metodjuryn, utan det är... Nu stoppar du ner något där, för du vill ha lite mer... Nej, jag stoppade inte ner någonting. Jag flyttar den för att jag... Ja. Yeah. Skyll inte på nu mig. Nu håller Alexander Sassi på att testa en grej med Daniel Engelaus mat här. Jag har gjort ingenting. Jag är totalt oskyldig. Vad har vi gjort? Han står där och såsar fortfarande där borta. Ja, men jag tror det kanske droppar lite fett ner också. Sådär. Ja, det är jag helt övertygad om. Ja. Men det är lite roligt att se hur het kolen är, att det fortfarande tillagar och ger yta. Jag har ju vänt den där två gånger nu. Som vi ser nu då så är alltså Daniel Engelau framme vid juryn som dömer lammet och lägger på det sista på deras tallrikar. Och det är bara för att man vill göra det som tävlande för att få sakerna på den platsen det ska vara, och att rätten serveras som man själv har designat och som man har tänkt den.
Vi ser även då att kök nummer 8, Saurit Chihara, har 16 minuter kvar innan hon ska presentera sin lammrätt. Eller den ska då vara helt färdig. Och det är den sista maträtten som lämnar köken idag. Efter det så är det bara en kort paus och sen är det prisutdelning. Sen får vi reda på vad vi har väntat på hela dagen. Vem blir årets kock 2015? Ja, och nu kommer Engela. Han kommer springande. En av de få som har joggat fram hit. Vad fan kan du? Åh, vad skönt. Är det? Det är skönt när det är över. Ja, det är det va? Det säger du varje gång, att det är skönt när det är över. Ja. Stig fram. Vi vågar inte göra någonting. Nej, det är helt rätt. Var det någon speciell anledning? Du flyttade köttet från grillen innan? Ja, vi var tvungna att servera merparten av köttet på tallriken. Så då flyttade jag ner det. Men ja, det var metodgören som tog till dig. Ja, precis. Ja. Ah, okej, okay. Nu är jag med. Ja, du gör en liten... Ja. Vi trodde kanske att den låg för länge där så att du kände... Nej, så var det inte. Jag skulle gärna fått lägga vidare där. Ja, vad säger vi om vi är lite kortfattat om Daniels fisk och skaldjur då? Vi börjar där. Ja. Vad bra va? Superbra rakt igenom. Väldigt vackert. Alltså, det är ljuvligt med alla blommorna som kommer till. Ja. Det är det. Och jag tycker du har alltid en delikat känsla i smaken. Men ändå kan ta ut svängarna. Det är grymt bra. Tackar, tackar. Vi tar fram det lite grann här så får du se på vad du har för någonting. Barrigolkokt kronärtskocka och fänkål. En kålsallad med lite bondbönor i. Lavendelkräm med kronärtskocka i grunden. En ärtkräm med körvelrot i grunden. En liten spiskumminkorv, bräserat kött och nygrillat lamm. Hur upplevde du råvaran lamm? Nej, den är ju superfin. Nu har ni fått entrikon här. Ja. Så djuren har fått lite olika? Ja, innanlår, ytterlår, rostbiff och sen entrikåra. Det har ju varit väldigt fin lamm rakt igenom. Får jag smaka på det? Fantastiskt. Inga ben i den. Anders säger lite grann att han har ätit din mat alltid. Räkna med att du tar ut svängarna lite grann. Skruva till det lite grann. Vad hittar du din inspiration? Jag vill ha fram det lite. Ja, förlåt. Han håller på att svimma ju. Vi håller dig. Nej, men det är klart att man måste ta ut svängarna lite. Och sätta tydliga smaker så att det händer någonting för juryn. Så att det inte bara smakar lamm och potatis. Så man sticker ut lite grann. Ja, så att det händer någonting som man överraskar på något sätt. Vad tyckte du om besöket i Göteborgs fiskehamn? Oj, superfina skaldjur. Får ju tyvärr knappt dem upp till Stockholm. Men nu för tiden får man ju lite mer än man fick förr i alla fall. Ja. Man inser ju när man bor här nere att man är väldigt... Vi har ju så lätt att få tag i det. Vi åker ju bara ner till fiskehamnen så är det där. Bara man inte är där på en söndag eller måndag. Men... Just det. Annars nej, är... nej, superfina. Ja. Havskräfterna var nästan lite för fina för de var omöjliga att skala. Mm-hmm. Ja, är de för färska så för man, är det nästan omöjligt att få loss det. Ja, är du nöjd? Jag är nöjd. Alltså, man kan ju alltid göra bättre. 5 timmar, det är lång tid, men man kan alltid göra det bättre. Kommer du plocka hem där? Kanske. Jag hoppas det. Berätta lite. Det var en fantastiskt fin syra i den här. Ja, det är lite vinägersyra i den ärtkrämen där. För att balansera, när man börjar äta från det här hållet så när man kommer dit så blir det ju en väldigt fin balans där. Riktigt intressant. Och du har väldigt många, du har ju väldigt, det är mycket när man skriver ut det så här liksom. Jag vet. Och tittar man på rubriken så är den lite lugn, men sen så när man kollar så är det ju... Nej, jag vet, det var väldigt mycket moment att beta igenom. För liksom, det här på slut, jag fick inte ens plats på din här, utan då blev det, jag fick skriva på det här då. Oljekokt vitlök, torkad kol, getjoghurt, kålsallad, lammsky, vitbönor. Och då är det alltid andra innan där. Men det funkar, när man läser så tänker man så här, jag vet ju hur du lagar mat så att det kommer funka, känner jag, men... Det är ju ändå mycket du ska få ihop på den tallriken. Ja, absolut. Så att det smakar... Lavendelkrämen var ju jättespännande till köttet. Och sen så har du då mossan där som är superkrispig och fin och jättehärligt. Och man är tillbehöret... det passar väldigt bra ihop. Intressant. Jättebra mat. Smakar inte till. Vi har inte fått någon mat idag. Du har jobbat på bra. Du är inte över än för dig. Det är inte så att du bara nu får gå och sätta dig där bak och ta en öl. Utan nu ska du
med hälsa till på mamma. Jag går och kramar mamma, man måste alltid ta. Nu ska du mamma. Till mediecentret och sen så ska du hit och städa. Städa kanske du inte behöver göra jättemycket, men det sköter sig bra. Men och sen ska du prisutdelas. Bra. Uff, tack så mycket. Härligt, härligt. En stor applåd, Daniel Englar.